The Monster med Eminem och Rihanna. Hallå och välkomna tillbaka till Morgonpasset i P3. Det är Karin, Hanna, David och... Varför säger jag Karin för? Kakan menar det. Och vi har fått in morgonens gäst som inte... Det är inte första gången han är här. Han är expert på sociala medier, redaktör på Metro. Och ser mer och mer ut som en engelsk gårdsherre. Och ser mer och mer ut som en engelsk gårdsherre. Ja, det är lite så. Och vi ska prata spökhistorier på nätet med Jack Werner. Välkommen hit! Jack Werner! Yeah. Det är första gången. Ja, vi testar lite olika jinglar. De är alltid bra, men det är första gången som jag får en sån. Någon gång ska vara den första. Ja. Jag hade tänkt själv att jag skulle lägga min... Nej. Det där är jättetrist. Den är väldigt fin. Du har fått annars... en fin kofta med hår. Men jag gillar den ändå. Jag tycker att hålen kan vara en del. Men har du, vänta. Gårdsherrar har blivit skjutna då. Har du dubbel pullover på dig, Jack? Har jag det? Nej, han har en väst. Do I? You have a vest. Två gånger stickat har du. Ah, snyggt. Och ett par nej, inte chinos. Nej. Men du har klätt dig bra. Du har väl klätt dig väldigt bra för att berätta lite spökhistorier. Ja, det var det jag tänkte mig stämningsmässigt sådär. Och då skulle jag borde egentligen lägga ner min röst också. Hallå, hej. Du är jättebra. Du, hur mycket spökhistorier finns det på internet då? Ja, låt oss snarare ställa frågan hur ofta blir folk sugna på att berätta om övernaturliga upplevelser de tycker sig ha. Aha, så du ska intervjua dig själv nu också. Davids fråga var inte, var inte så lyckad. Ja, låt mig svara med en motfråga. Ja. Det är ganska vedertagen. Det finns jättemånga så fort någon, alltså spökhistorier är lite sådär, man vet aldrig hur andra personer tänker om det. Kanske så tycker folk att det är hur fånigt som helst när man väl tar upp det. Men när isen är bruten i spökhistoriefältet, när någon väl börjar prata om spökhistorier, då brukar det vara ett sånt område som alla vaknar till i. Antingen så tycker man att det är humbug och att det är asfånigt och då liksom ställer man sig rakt mot det. Eller så är man lite som jag då, som är en mellan I want to be arkivex-person. Eller så är man en sån här full-blown, ja absolut, ja. Allt är möjligt liksom, ja visst. jag önskar att jag vore i mitten, jag önskar det. Den som är lite så här, vad är den? Den är optimistisk. Ja, den är liksom, precis. Men jag är också så här, men det är väl antagligen så. Men då måste det ju finnas, då är ju internet perfekt. För då slipper man ju hela den där grejen. Då kan ju alla liksom bara spy ur sig sina spökhistorier. Och det är det som är, och det är där som är, där finns det inte heller den här, den initiala skamkänslan, eller vad man ska kalla det, som jag beskrev den här just av att, jag kan inte sitta här och ta upp spökhistorier, det är respektabelt sällskap. Utan där kan man bara spöka rakt ut. Ja visst, där är bara leta till rätt plats. Hittar du rätt plats, pang, spökhistorier. Det är liksom så du kommer ut på rörelsen. Men du Jack, jag kan ju inte undgå den här frågan. Vad är det för spökhistorier vi pratar om? Är det liksom, menar du att vi ska liksom cover alla forum i världen på internet? Nej, nej. Det går inte. Det går ju inte. Och jag det har fått göra en, jag har fått göra en ganska i researcharbetet och så där, så har jag fått göra en ganska enkel och tydlig utgallring, så att vad jag har siktat på är väldigt mycket den anglosaxiska nätcommunityn, det vill säga engelska mötes, amerikanska mötesplatser, där huvudspråket är engelska. För att vad jag kan hitta nästan där är liksom lite grann det svenska också. För att jag har ju försökt hitta lite svenska anknytningar liksom. Och det går inte alltid så bra för att just på nätet så finns ju just den här att när standardspråket åtminstone i västvärlden är engelska, då förstår ju alla människor som vill ha någorlunda spridning på sina grejer att jag måste ta mig an engelskan här. Och det suddar ju liksom ut lite liksom, lost in translation grejer. Ja, precis. Ja. Men samtidigt gör det också en väldigt mycket intressantare fält, för att då får du plötsligt en smältdegel där alla kan mötas liksom. Det fanns en Vad är det du har stött på då? Är det mycket precis verklighetsbaserade grejer? Jag måste bara fråga en sak nu. Pratar vi liksom att det är texter, det är video, det är ljudupptagning, det är allt det? Det är allt det beroende på vad man vill göra med det som berättare. Det började egentligen med att säga att på sociala medier överhuvudtaget, på nätet, på forum, på bloggar, på Twitter, på Facebook, var som helst, berätta någon gång en övernaturlig upplevelse. Det kan börja som vi har diskuterat tidigare, det är bara isen bryts och någon är så här, men jag var faktiskt med om det här och det här. Den texten, då är det igång. Den texten
Oavsett om jag har hittat på den storyn eller ej, oavsett om vad det är för bakgrund till den, så kanske den råkar bli så pass fångande, så pass intressant, så pass läskig, inte minst, så att folk tilltalas av den väldigt mycket. Och vad som händer då är inte sällan att människor antingen tar en skärmdump eller att de kopierar texten för att skicka vidare den någon annanstans. Då är skärmdump ganska vanligt, eftersom att man vill fånga det i den originalkontexten. Man vill liksom ha, det här var på Facebook, det var lite läskigt just därför, för det var i chattrutan. Och så fångar man hela får man en sanningshalt i det på något sätt? Eller vadå? Är detta personer som har största intresse spöken? Är ni många? Det är bara, nu pratar du bara om en random person. Jag tror att man inte nödvändigtvis måste ha det här djuplodade spöken. Man behöver inte vara sån här UFO-gubbe. Kanske hitta till ändå. Ja, jag tror verkligen det. Jag tror att man kan fortfarande kan i alla. Jag har den liksom bilden av spökhistorier att den rör vid en punkt hos de allra flesta. It does. Men då så just att vad som händer med den här skärmdumpen eller den här kopierade texten är att personen som ser den här och tycker att den ska spridas vidare, tar skärmdumpen så, går in på en annan mötesplats, går in på ett annat forum där de vet att människor har ett större intresse för spökhistorier än vad de hade på originalplatsen. Lägger in skärmdumpen, alternativt kopierar in texten, och vips så har upphovspersonen tvättats bort. Det finns inte längre den här det här är hur det grundas i verkligheten. Det finns ingen som kan svara på frågan, är det här sant eller ej? Det finns ingen som kan svara på uppföljningsfrågor ens. Och vad som händer då är att då plötsligt så blir det trovärdigare på något sätt. Eftersom att det går inte att granska. Nej, om man jämför på att om man jämför med vandring, det hävdar jag i alla fall, för att om man jämför med vandringssägner, sådana som bara liksom urban legends, så brukar ju de ofta föregås med att man säger, där hände min mosters kompis son. Där hände min bla bla bla. Liksom. Och det är ju ett sätt att, för mig att säga, hej, här sitter jag som fysisk person. Jag går i god för den här historien. Genom att säga att där hände 1, 2, 3 led bak. Men att det finns det här ledet. Om vi ville skulle vi kunna gå dit tillsammans, du och jag, och hitta källan. På nätet så finns inte behovet av det här ledet, eftersom att mycket av de här storiesarna sprids anonymt. Och då innebär att jag, som jag berättare, är ett precis lika gott led. För att om jag ser en bild eller en kopierad text där jag var med om bla bla bla, då finns det ju, och jag vet att den inte kommer just där, jag vet att jag inom citationstecken inte finns där, då kan inte jag gå till någon jag och fråga, vänta nu här, jag hittar en logisk lucka i din historia, eller vänta nu här, det regnade ju den natten. Det skulle vara om du har flera personligheter och du kan gå och fråga en av dem. Ja. Men man landar hela tiden med att jag såg det på nätet. Eller vadå? Ja, och om jag såg det på nätet, då finns det ju varken ett sätt att avgöra om det är sant eller falskt. Ja. Det finns inte ett sätt att avgöra om det är du som har skrivit historien. Alltså om jag läser, jag kanske har hittat någon spökhistoria här som jag har på min skärm just nu. Det kan ju vara du som har skrivit den, bokstavligt talat. Men det är bara det att den är den har liksom gått så många leden har försvunnit så långt bort att det är omöjligt att koppla den till dig. Och den närhetsprincipen i det, den just den här, det här kan hända när som helst, var som helst, överallt. Det ska bli jätteintressant att höra vad du har stött på för historier. Men det gör vi efter det här. Alltså jakt gärna. Ja, kan vi få den i en liten burk? Den är rätt mosig. Eller stor burk då. En bag vill jag ha den. En träningsbag. Jag vill ha den i en sån, du vet, som en sån glasburk. Jag måste stoppa den, ja. Stor ziplockbag.
Stay Awake med Marlene i morgonpasset till Petre. Marlene heter hon. Fick jag rätta till från Kakan. Det är bra. För att jag är inte riktigt på tårna när det gäller de här namnen. Men David, ja, du är på tårna i mitt hjärta. Ja, det är jag. I där trippar jag runt. Och jag i ditt hjärta. Helt lugnt. Helt. Ibland trippar du i magtrakten på mig. Ja, ibland så trevar du ner till ljumsken, du David. Ja, det får bli en annan prata. För nu har vi Jack Werner här. Och då har du suttit och... Nej, men fortsätt ni. Ja, men inte. Nej, men nu vill vi höra om you de have här a good thing going. Ja, vi sitter och pratar om spökhistorier på nätet med Jack Werner som är expert på det. Men Jack, få säga. Är det liksom, så du är ju fantast i det här. Du är liksom jätteivrig och en nörd. Det är ingenting att sticka under stol med, så är det bara. Mm-hmm. Men vad menar du liksom egentligen? Är det bara för mig att gå in på valfri sökmotor och bara ghost stories, spök? Alltså, vad... Bland annat är det det. Ja, alltså ghost stories, det genereras så jävla mycket. Alltså bara spökhistorier. Jag menar, svenska nätet inom citationstecken är ju inte lika, liksom, är inte lika fullt av folk som liksom nätet på engelska. Men icke desto mindre är spökhistorier fullständigt gigantiskt. Jag hittade i min research häromdagen en sida på, nu ska vi se, var det Ljusdals kommun? Oj, det var jag inte beredd på. Nej, jag vet, man är inte det. Jag tror att det kan ha varit Ljusdals kommun som har, okay, som har en sida uppe. Men lyssna, jag kan göra två saker samtidigt. Men det ser konstigt ut, tycker jag, när någon sitter och smsar medan någon pratar. Jag har ju, nej, det får du inte, jag håller på att kommunicera. Förlåt. Om en spökhistoria. Ja. Fan, Anders. Ta fram den. När fram den finns, när den finns, så vill jag jättegärna höra. Det är en sån, nu vet jag inte om jag går händelser i förväg, men jag har ju märkt att det har strömmat in spökhistorier. Ja, alltså jag måste smsa till min kompis Lina i Frankrike för att få godkänt av henne om jag berättar en spökhistoria. Ja, men gör det. Och så får vi höra om Ljusdal. Ljusdal har... har en hemsida då, där de har någon typ av berättarverkstad för kids. Mm-hmm. Och på den så har de lagt upp ett 400-500 stycken spökhistorier som de människor i åldrarna mellan 6 och 13 har skrivit. Det är sant. Ja, och de säger så förbaskat mycket om, de säger så jävla mycket om allt. För att de har just den här, de speglar vad de har hört. Uh-huh. De speglar deras referensramar. De ger någon typ av inblick i deras dramaturgiska sinnen. Det blir väldigt tydligt att de liksom, ja, men det här är... Ibland har de inte förstått en berättelse som de har hört, märker man, utan då blir det lite rumpugget. Då blir det liksom, jag var ute i skogen och gick och så var det en blodig kniv, punkt. Liksom så. Men ofta så är det just att man förstår var influenserna kommer ifrån. Man förstår vad det är det som har hänt om dess. Om de är påhitt, om de är fiktiva, så finns det någon slags ett spår av insamling. Ja, verkligen. Och det är det som jag tycker, och det är det som fascinerar mig. Nu är jag ju jag gillar verkligen liksom övernaturligheter generellt, så jag kan verkligen sitta och fastna på Wikipedia, så här, det finns en underkategori till Wikipedia som heter unusual articles. Mm-hmm. Och den är helt fantastisk, som är just så här typ den här borrhålet som också är fantastiska. Ja. Förlåt, ja, visst. Wikipedia är en av många, till exempel Geocities. Där de listar artiklar om till exempel det här borrhålet i Sibirien, som var ett av världens djupaste. Där det ska uppenbarligen enligt ryktet att höras liksom röster från helvetet ur och så vidare. Ha. Så att den typen av stories, alltså när det är på gränsen mellan fantasi och verklighet. Men just det här forumet med barn då, mellan vad det var. Det blir ju ännu läskigare, för att på något sätt så känns det som, eller om man nu ska välja att tro på det, så känns det som att barn är mer mottagliga för det. Ja, precis. Och där finns det ytterligare ett sånt väldigt populärt drag i historierna som är just... för nu blir det lite hoppigt här, men om man ska prata om motiv i spökhistorierna som jag hittat hittills, så finns det väldigt många olika, men ett väldigt återkommande är de andras förmåga att fånga upp saker som jag som berättaren då inte kan. Mm-hmm. Och då kan de andra i den sammanhanget, det kan vara hundar, djur, som ju ofta också historiskt har fått en typ av roll av att kunna, de skäller åt ett tomt hörn och då är det någonting skumt där. Katt reser, gör, vet vad, ragg mot någon plats, liksom så. Barn, sedan åtminstone typ, poltergeist och sjätte sinnet. Över axeln och pekar. Ja visst, som verkligen har fått den här typiska, och också med filmer som, och liksom popkulturella produkter som Ringen och sånt också har blivit en annan typ av, för där är ju liksom skräckbärare. Och sen nu också
internet och datorer och hemelektronik i stort. Ja. Det var någon, jag vet inte vem jag citerar nu, men en folklorist har sagt att det liksom finns två stycken portaler i ett vardagligt hem. Och att den ena är speglar och att den andra är tv-apparater. Oh, och med portaler menas då just platser där, liksom är, där det är för oss svårt att, att inte kunna tolka in någon typ av övernaturlig potential. Och jag vill ju hävda då att datorn och telefonen är den tredje och fjärde, beroende på hur man ser på det, portalen i vardagshemmet just idag. För att det finns så mycket spökhistorier som säger typ, vet du att om du laddar ner det här, liksom den här filen, spelar det här spelet, otroligt vanligt, jag har ett helt kapitel med spökhistorier och spel. Jo, visst, GTA, alltså Fallout, det finns så mycket spel som... Det är det. Men vad tråkigt, då känns det exakt som att, men just när du börjar komma med såna så här spel, då tror inte jag på det här plötsligt. Då känns det som att det jag kan säga att du skulle förmodligen vara tycka annorlunda om du hade suttit vid min dator vid två på natten och läst en historia. Och det är ju det, du har ju grottat ner dig i allt sånt här nu. Finns det vissa grejer som har fått dig att bara oj, nu måste jag ändra synsätt på omvärlden? Det hade ju varit läckert att kunna svara ja på den frågan. Utöver min bild utav medmänniskan, nej. Jag vill prata om de här specifika spökhistorierna. Ja. Det vill jag prata om snart. Vi tar det efter dubbellåt. Och så hör vi... Jag trodde det var jag som hade satt på den där låten. Har du några frågor så skicka in det till 7225. Någon skriv P3 mellanslag eller mejla på P3 morgonpasset snabbt.
EXO med Beyoncé, och nu kommer det här.